Jag kommer inte ändra ett dugg. Och fisk! Åh, fisk! Nej! Tror inte vi fick bensinstopp. Efter lite trassel och lite strul. Kaos, kaos, kaos. Äntligen så är det höst och det betyder att det är dags att trolla stor gädda. Och är du taggad, Niklas, på denna trollingsatsningen? Jag är astaggad för att det brukar ju vara så på sommaren att det är för varmt att fiska gädda, tycker jag. Och nu börjar det bli kallt i vattnet, så nu är det dags. När vi åkte hit, det tog 2 timmar för mig att åka hit, så var det 6 grader på ett ställe. Så det betyder att hösten är verkligen här. Gäddorna börjar bli mer aktiva och ska äta upp sig inför vintern. Och det är då vi ska ut och ta dem. Så dags att rampa båten här. Följ med, för att det kommer bli ett äventyr på 2 dagar. För nu ska vi verkligen satsa på stor gädda. Vilken höstdag, Niklas. Helt spegelblankt, sol, alltså det kan inte bli bättre. Nej, helt underbart. Det är en gädda. Ja, det är den enda jag har sett. Ja, jag kan bara svänga nu. Du måste börja svänga lite så. Åh, fisk! Niklas! Ja, vad är det? Fisk! Ja, det tog typ bara 20 minuter. Så klev första fisken på. Jag hade ett släpspö utan paravan och 200 gram på jiggen då. Så att han dyker ner på typ 8 meter. Vi såg den på ekolodet och så bara small det. Det är en mindre gädda, men det var kul att det... Så den är inte så liten. Nej. Första gäddan tog en kvart, 20 minuter. Men den var ju inte så liten, Niklas. Nej, den är ju rätt fin alltså. Jag släpper tillbaka den här. Kan bara skicka i den sådär snabbt så får den syre sådär och kan börja simma ner snabbt. Det jag gjorde var att jag satte ett släpspö längst bak här av mina spön. Och då har jag en 200 grammare på. Och sen bara vanlig riggning då. Så den här går ju ner runt 7-8 meter rakt under båten. Och det var det de ville ha. För att kunna köra med flera spön när man trollar så har man någonting som heter paravaner. Och det är så att det är någonting som gör att betorna de åker ut från båten. Och sen så håller de sig där. Och sen så när det väl hugger så löser paravanerna ut sig. Och sen så kommer de bakom båten. Vilket gör att det inte trasslar och man kan bara fortsätta köra framåt. Och det är så att vi kör med 2 spön var. Och jag kör med faktiskt med... Jag ska visa vilket bete jag kör med. Jag har faktiskt satt på en sån här. En headbanger. För som ni hör här så gör de mycket ljud ifrån sig. Och det tror jag kan vara perfekt så här när man trollar. Och de har även en väldigt irrationell gång. Det går liksom zigzag och fram och tillbaka. Och om inte det levererar så kommer jag byta runt och testa. Men man vet inte förrän man har provat. Bra Tobbe. Tog på headbangen. Sa jag att det var ett bra bete. Jag vet inte om den är stor eller bara tung. Det ser faktiskt inte så liten ut om den ska vara alla, alltså. Den har inte gjort någonting, men jag tycker stjärtfenan ser stor ut. Alltså jag tror inte det är en 10 då, men det är ju ingen... Det är en bra fisk. Det är ingen 1 kilos. 2 fiskar så här snabbt. Jag har fiskat en timme. Ändå godkänt. Nu kommer den igång. Ska vi se här. Här har vi den. Den är inte den största, men som ni ser så tog den på den här headbangen. Jag tror det är ett superbra trollingbete så här på sommaren. Så nu har vi en som tog på en jigg djupt ner. Och en som tog på en headbanger lite mer ytligt. Och när man trollar så här så vill man lägga pussel. Verkligen se vad som fungerar för dagen. Så, men nu är det ganska spridda skurar på det vi fått hittills. Så vi kan verkligen inte säga någonting. Jag behöver en ton. Så vi kastar i den. Och bara fortsätter vår resa. Första gäddan, så när man redan börjat att blöda alltså. Ja, jag vet inte om det är bra eller dåligt, men det är kul, det händer saker. Hur känner du inför morgonen nu? Det känns hett, gör det. Vi har ändå haft 2 fiskar på kort tid och vi har ju inte kört av ens halva sjön än. Det är mycket kvar att nöta på. Men jag lovar dig, Niklas, bara för att vi fick en bra start nu så kommer det gå åt helvete resten av dagen. Vi kommer inte få ett enda hugg till. Så är det alltid. Bra start, sämst resten av dagen. Hugger lite då. Och denna känns ändå lite bättre. Vi skulle ju inte få någon mer, sa du ju. Här har vi den. Och den är ju faktiskt inte så liten ändå. Utan jag tycker den är ändå hyfsad. Det är kul att det händer lite saker. Hej då med det.
bara på det igen nu, för nu är jag glad, för nu händer det saker. Sitter vi här och vi har trollingkoma. Det har inte hänt någonting på typ 2-3 timmar. Och det kom in ett stort regnväder. Tack och lov så regnar det inte, men jag tror det gjorde någonting med fisket alltså. Från helt spegelblank på morgonen till helt annorlunda väder har gjort någonting. Så hoppas att det kommer igång senare. Men alltså nu man känner av att det inte är högt, för då sitter man här och trött och kollar på mobilen, kollar på Instagram. Jag vet inte riktigt vad man ska göra. Sjön som vi fiskar i just nu är en klarvattendjup sjö. Det finns sik och siklöja. Och vi försöker leta upp de här strukturerna i sjön. Där det går upp och ner. Så ibland så går vi ut på lite djupare, runt 20 meter. Sen kommer man in runt 5 meter ungefär. Och det är mycket upp och ner strukturerna där det har huggit. Mitt i kaffehällningen så smäller det på efter typ 2 timmar minst. Det har varit segt som tusan. Alltså du vet, jag har bara gått in typ 30 fot eller något. Va? Ja! Alltså den är så jävla tung. Jag kommer knappt in med den, vet du. Saken är den att vi måste köra båten framåt samtidigt. För eftersom vi är ute så många spön, man kan liksom inte stanna och ta in dem. Och sen så får man bara fighta det medan vi åker framåt. Men jag kör på så låg hastighet som möjligt. Efter en hektisk fight här, det har tagit lång tid att få in fisken. Paravanen sitter ju vid huvudet precis. Och då så blir det så jäkla motstånd i fisken här. Du måste hova, Tobias, så att vi får in den här. Den sitter helt knasigt. Efter lite strul på den här gäddan, då har den snurrat in sig linan, så har vi äntligen fått ut den ur hoven. Ska vi bara se hur stor den är. Vi mätte den lite snabbt och den var 93 centimeter. Här har vi henne. Det är jäkligt kul. Nu börjar det bli lite size på dem, Tobbe. Kolla vilken buk på den här. Leopard Deluxe. Skönt att vi börjar få upp sizen lite nu när det börjar komma 90 fiskar. Då blir det lite kämpaglöd i dem. Det kommer fler snart. Alltså vill du ens ha hugg nu, Niklas? Nej, fan vad tokigt det blev. Jäkla regn. Jag tur att du med ett paraply. Sitter vi här under och chillar lite. Jag hatar regn. Ja, jag med. Speciellt nu när man vill ha gris. Hoppas på en dödperiod nu då. Ofta man säger så, hoppas på en dödperiod. Yeah, boy! Du kan stanna lite! Va? Du stannar lite då så får du upp den. Har du fisk? Hallå, den är tung ju, det är 10 plus typ. Vad gör du, Tobbe? Vad händer? Du får hålla utkik ju. Och jag hade ju precis så kastat ut och få tag i det. Kan du bromsa lite med båten? Och jag satt den uppe där med, så jävla kan inte bli bättre. Vilken tur att jag hade mitt bete uppe här, det spöt på i båten så jag kunde bara kasta snabbt och ta den. Ja, det var dagens var det. Jävla kul då. Alltså jag fick panik, alltså vad fan. Alltså, jag älskar att vi fick tag i den. Det här är ju hett som tusan. Kolla här nu, vi har en halvtimme kvar att fiska ish. Vi har märkt att fisken har gått upp mycket grundare och nu hittar vi en uppgång här med asmycket baitfish och sen har vi någon lite sämre träff där, men jag tror att det kan vara en gädda som står lite högre upp. Jag har inte sett någonting heter idag än det där. Snart så kommer det bara pang alltså. Så kommer det pang igen. Sen så bara känna tyngden där och bara hoven Niklas, hoven! Och Niklas bara, jag har hugg också. Du får ta hoven själv. Det är bara, min är stor. Niklas, klipp lina på din. Om ni också tror på det så se till att gilla filmen. För om ni inte gillar så kommer det där aldrig hända. Så gilla nu. När vi började idag så tänkte jag hela tiden vi ska inte fiska tills det blir mörkt. Men nu blev det så ändå. Så vi får plocka ihop, ta upp saker när det är mörkt, åka hem och handla, fixa inför imorgon. För imorgon blir det fisk igen och då ska vi gå upp tidigt. Så syns vi nästa sjö.
imorgon. Jag hookade upp första fisken nu, andra dagen. Vi har kört omkring i typ 1-2 timmar och haft 0. Det har varit skitväder hela morgonen med regn och rusk. Och nu har vi första fisken på som känns som en rätt stadig fisk. Och här där vi fiskar idag vet vi att det är bra snitt också i sjön. Så det brukar ligga runt 90 uppåt när det väl smäller. Ja, precis nu när jag fick upp min fisk här så håller Tobias på att få en med. Så vi har dubbeldrill på gång. Hur känns det, Tobias då? Känns bra. Det gör det. Ska jag ta kameran lite då? Ja. Och jävlar måste båten! Helvete! Här är trollingkaoset. Snart är den inne. Detta är ju trolling. Alltså detta är ju troll. Slätte. Ja, den var typ lika stor som Niklas. Så det var... Ja. Sånt händer ibland. Det var ju inte mega. Så första fisken för idag. Nu har vi hittat dem här. Vi fick ett dubbelhugg men Tobias tappade sin precis vid båten. Men den här kom upp i alla fall. Vi tjofsar i den. Så hoppas vi på att vi kan hitta några fler sådär. För de verkar ju vara att de står tillsammans, några få individer. Vi fortsätter. Vad händer? Trollingkoma! Men du hörde rusningen. Ja. Jag låg ju sov. Ja, det är ju sönderkoma. Mitt ben kan jag typ inte stödja på. Det är helt jävla myrigt hela foten. Efter lite trassel och lite strul så har vi äntligen fått upp den. Detta är nog den längsta gäddan. Jag tror den är typ 95 eller någonting. Jättefint. Titta bara på magen här hur vit och fin den är. Helt fantastisk fisk. Men den ska få gå tillbaka snabbt nu. Så kan vi lösa lite trassel och sen så bara fortsätter vi. Hej då! Vad gött. Efter en hel dag med konstant regnande så har det, som ni ser, äntligen spruckit upp och solen har kommit fram. Och jag vet inte vad det är som gör det, men när solen är framme och man trollar så känns det ännu mer hetare. Eller i alla fall för mig. Eller vad känner du? Kommer det hända någonting nu? Ja, jag tror verkligen det. Dels så vi får ju energin av solen och sen har man frusit typ halva dagen. Och nu känner man att hoppet, ja, jag tror på en stor alltså. Jag tror det. Ja, så vi bara köra på och sen så får vi se vad som händer. Solen kom fram, äntligen, och nu har jag på en gris alltså. Jag vet inte hur stor den är, men jag kan ju nog nästan helt 100% säga att det största för idag. Eller bara stonkar. Nu åker vi framåt då, men... Ta en lina igen. Vad har vi på? Eftersom det här är en fisk som jag vill ha upp och det är svårt att filma, fighta och kova samtidigt, så det kommer Niklas lägga ner kameran och sen så kommer vi filma med bara GoPron. Och sen får han vara hovmästare. Titta på denna lätt största för idag. Vi mätte den och den var precis under metern. Men titta den är ganska tjock. Och titta magen alltså. Detta är ju liksom det himla bra snitt på dem idag. Så vi tar bara och kör i den. Och nu är det kaos. Så jag ska bara fixa detta. Så släppa ut den. Och så ska jag visa lite utrustning. Så här gör jag när jag släpper ut ett spö. Och först så bara öppnar jag bygeln här på trollingrullen. Och just denna rullen, den är från Abu. Den heter Abu Altum 160 DLC. Och det man vill ha med en trollingrulle, det är ett räkneverk. Och nu när man fiskar här så har vi märkt att fisken går ganska djupt. Så jag har faktiskt släppt ut 100 fot. Så jag bara väntar tills det blir 100 fot här. Sen bara över med spärren. Och sen så ska paravanen på. Och då bara tar man fram spöet så här. I med den. Sen i med skotteklämman.
slänger i den. Och nu är det fiffiga med en sån här trollingrulle. Och därför är det väldigt bra en trollingrulle när man trollar. Där man har någonting som heter spärr. Och då bara fäller man över denna här på AB-rullen. Så hör ni att det åker ut lina. Och då hör man dels när det hugger. Men också så är det bra nu när man släpper ut. För då får man liksom, då faller inte betet i botten. Utan hela tiden så blir det lite motstånd. Vilket gör att betet alltid är någonstans i mellanvattnet. Och nu har jag tillräckligt. Bara följa över här och sen sätta ner i spöhålan. Och sen är det bara att vänta på att det ska hugga. Det är inte svårare än så. Nu har vi suttit här och snackat om allt möjligt som man gör när man trollar. Och vi har kommit fram till att vi har exakt lika många fiskar. Vi har 7 var. Så nu blir det tävling. Vem kommer få flest fiskar på de här dagarna? Det kommer vara jag. Nej, jag kommer vinna över det. För vi taggade till båda två där när det var tävling. Jag tänkte bara, alltså det är så kul att tävla. Problemet är bara att du har lite mojo nu idag. För du har flest fiskar. Jag kommer inte ändra ett dugg. Och fisk! Åh, fisk! Nej! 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 Yes, jag älskar att vi pratar om det, så kommer den. Nej! Det är helt sjukt. Men den är inte så stor, tror jag inte. Men det är i alla fall att jag leder. Det är jävla galet. Vad fan är oddsen att det kommer en fisk när vi pratar om det? Jag hade så här planer på att klippa linorna från Tobbe och sånt för jag skulle vinna. Men lyckligtvis så kommer den här nu, så jag tar ledningen. Nu står den bara. Den tar lina också. Ja, den här är rätt fin ju. Det måste ju vara nästan en av mina största. Det är en hög 90 kanske. Jag tappar nu innan här. Bråkig alltså, så. Den är fin. Ja, kolla. Den är jättefin ju. Ja, men vilken flyt. Du, jag tar ledningen. En jäkla fin fisk också. Jag tar ledningen med stil med. Ja, vi får se hur lång den är. Ja, men det är nog en hög 90. Tobias längsta var 98 centimeter, va? Vi får se hur lång den här är. Den är 101 centimeter. Första metergäddan i båten, 101 centimeter. Tar Tobias. Ja, det är galet ju. Vilken... Så himla flyt. Hej då! Tack för att du högg. Ja, sjukt kul i alla fall. Kom igen nu, Tobbe. Den här helgen går ju summera med kaos alltså. Tror inte vi fick bensinstopp efter typ 2 minuter efter vi släppte i Niklas gädda. Som tur är så hade man en extra tank så vi kan bara fylla upp den igen. Men alltså, nu känns det som det är hett. Och då vill man inte hålla på att tanka. Kaos. Kaos, kaos, kaos. Fan vad det luktar. Nu kan vi fortsätta vår tävling här. 1,5 timme kvar, sen är det finito. Vi är inne på sista ljuset. Och då får jag sista smällen, eventuellt för de här dagarna. Och den kändes i alla fall som... Kan nog vara en av de största faktiskt. Det är så? Ja, kan vara. Skulle du precis plocka ihop alltså? Ja. Tänkte vi köra några minuter till och sen så skulle det vara lugnt. Men... Den rusade rejält. Den var ju starkare än den där andra. Du måste nog hova den här, Tobias. Den är så fin ändå. Vi får kolla på den. Nej, vad säger du Niklas? Jag tror det där får vara sista fisken för idag. Jag vill inte åka hem när det är kolsvart igen så. Nej, det är standard att göra, men det här får nog sätta punkt för de här 2 dagarna. Ja, du vann väl då? Ja, du brukar vinna så äntligen börjar jämna ut sig lite. En sista snabb titt nu då innan vi släpper tillbaka den här fina 102 centimetern då. Och det blir den största fisken för de här 2 dagarna. Vi simmar hem här igen. 2 riktigt roliga fiskedagar och det har varit kaos och det har varit kaos och det har varit lite dassigt, men vi har fått mycket fisk och jättefina fiskar så jag är jättenöjd. Är du nöjd? Jag är väldigt nöjd. Det har varit asroligt ju. Ja, vi har dassat. Det har vi. Ja, det har varit så kul. Men så är det ibland. Det roligaste var paraplyet. Och om ni också tyckte det var roligt, se till att gilla, se till att prenumerera för fler sådana här filmer. Och så får ni också kommentera i kommentarsfältet vad ni vill se. Så får ni ha det så bra. Ha det bra alla storfiskare. Tja! Hej då!